Hej, jag heter Katarina, jobbar på vårdförbundet, men jag är sjuksköterska. Och den 12 maj så är det sjuksköterskedagen. Och det vill vårdförbundet uppmärksamma genom den här affischen. Där ni som sjuksköterskor kan uppmärksamma ert yrke. Jag blev sjuksköterska för att jag vill främja hälsa. Oavsett om du är sjuk eller om du är frisk så ska du ha möjlighet att uppleva hälsa. Men vad du skriver, det är något helt annat kanske. Men det viktiga är att 12 maj, ladda ner den här affischen, sätt upp den på arbetsplatsen, sätt upp den i väntrummet, i lunchrummet, för att uppmärksamma sjuksköterskeyrket. Lycka till! 12 maj!